Och när jag har gjort teckentabellen så kan jag räkna ut extrempunkternas koordinater. Och eh, vi kan också tala om om det är en maximipunkt eller minimipunkt här då. Men eh, extrempunkternas koordinater har jag ju när derivatan är lika med 0. Så jag har en extrempunkt när x är lika med minus 2 och en när jag har x lika med 2. Så jag räknar ut värdet för funktionen så det här är alltså C-uppgiften. Vid minus 2 först. Så får du alltså minus 2 upphöjt till 3. Minus 12 multiplicerat med minus 2. Sådär, och då kan vi räkna då. Eh, parentes. Minus 2 upphöjt till 3. Subtraherat med 12. Multiplicerat med. Oj. Nu har det hamnat där uppe alltihop. Så. Minus 12. Multiplicerat med minus två. Och så sen tycker jag det är snyggt om det står inom parentes här. Så! Och så sen så trycker vi lika med och det här blir alltså då 16. Så skriver jag det här. 16. Så! Och sen då så gör vi om det här för Y2. Så får jag då 2 upphöjt till 3 minus 2 multiplicerat med 12. Eller 12 multiplicerat med 2 egentligen då. Så det där 2 upphöjt till 3 det är 8. Minus 12 gånger 2 det är 24. Sådär och då blir det minus 16. Så, så jag kan ju skriva här y. Och så skriver jag 16 där och minus 16 där. Sådär. Och om jag då har en maximipunkt så går ju funktionen först uppåt och sedan går funktionens värde neråt. Alltså lutningen är negativ. Först positiv, sen negativ. Så vi har teckenväxlingen plus, noll, minus och en minimipunkt. har jag ju om funktionens värde först går neråt och sen så börjar funktionens värde öka igen, alltså lutningen blir positiv. Så där har jag en lutning som är positiv, alltså lutar uppåt. Så då har jag teckenväxlingen minus 0 plus. Minus 0 plus. Så extrempunkternas koordinater, det är alltså en maximipunkt. Vid minus 2 16 och en minimipunkt. Vid. Och så sen sätter vi den andra då 2 minus 16. 2 minus 16. Sådär. Sedan är det D-uppgiften de som är att rita grafen och den tänkte jag faktiskt inte göra utan den får ni skissa upp själva. Då. Men den kommer att se ut något så här. att Jag tar och ändrar färg här. Den kommer att se ut något sånt här. då. går upp till plus 16 och så sen ska den gå ner till minus 16 där och så sen ska den gå uppåt igen. Och Maximipunkten ska ligga när x är minus 2 och den här minimipunkten ska ligga när x är då plus 2.